Nu är det mycket text i den här, men ta det lugnt. Stryk under det som är viktigt i frågan. Samira köper 2 kakor och 3 bullar i kaféet. Hon betalar 54 kronor. Så först har vi Samira. Hon har 2 kakor plus 3 bullar. Och det kostar henne 54 kronor. Om vi säger att K är kakor. B är bullar. Och sen L är ju läsk. Så vi använder samma bokstav alltid. Vad är det då? Leo. Han köper 4 läsk. Så 4 stycken L. Och det kostar ju honom 60 kronor. Men nu vet vi direkt vad en läsk kostar. För om 4 läsk kostar 60. Så 4 delat med 4. Det kommer att vara 60 delat med 4 kronor. Så det vill säga en läsk kommer att vara kosta 15 kronor. Så nu vet vi att en läsk kommer att kosta 15 kronor. Vill vi vara säkra att 60 delat med 4 är ju 15. Så 15 kronor kostar en läsk. Och sen har vi Kevin. Och han köper 2 läsk och 1 bulla. Och han betalar ju 42 kronor. Så det är många delar till det här. Så 2 läsk, men om 1 läsk kostar ju 15, så kommer 2 läsk att kosta 30. Så 30 kronor plus 1 stycken bulla är lika med 42 kronor. Då måste bullen kosta ju skillnaden mellan dessa två. Det vill säga att en bulla måste kosta totala 42 kronor minus de 30 kronor han betalade för läsken. Och då får vi 12 kronor för en bulla. Okej, nu måste vi gå tillbaka till Samira. För Samira köpte ju 2 kakor plus 3 bullar och hon betalade 54 kronor. Men vi vet nu att en bulla kostade 12 kronor. Så Samira har ju 2 kakor, vi vet fortfarande inte vad kakorna kostar. Men vi vet att 3 bullar blir ju 3 gånger 12, det blir ju 36. Och summan som hon betalade var ju 54. Så att 2 stycken kaka kommer att kosta 54 minus 36. Hon betalade 54 totalt, men 36 av de 54 var ju för bullarna. Och då har vi ju 54 minus 36, det blir ju 18 kronor. Så 2 kaka kostar ju 18 kronor. Om vi delar båda sidor med 2 så får vi reda på vad en kaka kostar. Så en kaka kostar 9 kronor. Ja, det var ganska omständigt. Nu har jag gjort det algebraiskt, men man kan göra det med bilder också. Man kan rita upp liksom små flaskor om man vill. Men jag brukar föredra att lösa saker algebraiskt. Så lycka till med den sortens frågan. Ändå värt 1 A-poäng och 2 C-poäng. Hej då!